välkomna till Muscles TV och Fitnessfestivalen 2014. Jag står här med en otroligt leende Carl Dyall. Välkommen! Jag har all anledning att le. Tack för att komma hit. Jag vill börja med att gratulera. Du vann guldhjärtat igår och kategorin Årets förebild. Ja, det är en glädje såklart. Det är ju ingenting man förbereder sig för när ett år börjar. Man är ju bara glad för det man gör och sen så har någon som tyckte att det var kul. Ja, men det verkar så. Du ska få börja med att berätta lite vem du är för de som inte har sett dig i Rederiet till exempel. Jag började min karriär som streetdansare på 80-talet. Och därigenom så har jag tagit mig igenom tv, teater. Så det är det jag brukar titulera mig själv, artist då. Så där. Men jag har en bakgrund som atlet också, som kampsportare. Representerat Sverige i taekwondo. 91 tror jag det var, VM. Och hade ambitioner att bli bäst, men det var 80 stycken till som gjorde det också tydligen. Men det ändå visar lite grann min träningsambition tidigt sådär. Och jag hade en förebild som var ganska före sin tid. Jag tränade i gymmet och gjorde annat än att bara sparka och stretcha. Sådär. Så det var där det började, gick upp för mig att jag kan göra någonting för att optimera min fysik för någonting specifikt då. Ja, för nu har det ju gått ganska bra för dig på den avdelningen. Du kom ju bra till på senaste CrossFit Games i masterklassen, eller hur? Ja, det var också... Jag råkade bara ut för så här otippade grejer. Men jag hade inte alls räknat med att ens vara med i CrossFit Games det här året. Jag halkade in på ett bananskal och var lite skadad. Sen gick... jag klarade det första kvalet. Andra kvalet gick över förväntan. Plötsligt så var formen där. Och... visste fortfarande inte riktigt vad jag stod med, men sen gick jag in och vann första eventet och sen så levde jag väldigt mycket på det första eventet, men klarade mig till en tredje plats till slut liksom. Riktigt bra jobbat i alla fall, grattis. Ja, tack så mycket. Men berätta lite, hur kom du in på det här med CrossFit? Du sa att du hade en träningsbakgrund kampsport, men hur tog du steget över? Ja, jag jobbade så mycket i 90-talet där, det var mycket tv, film och teater och tränade en hel del och... råkade ut för ganska mycket skador på löpande band. Det var ett diskbrock, det var två diskbrock. Det var en höftfraktur, hålfotsenan stack. S1-leden heter det så. Den gled ur liksom position. Så jag blev ju knäckt av det här. Att jag har alltid varit förknippad med att vara fysisk. Men sen var man ju sängliggande ett tag, rullstolsbunden. Tuffast det var ju liksom att fatta vem är jag liksom när inte jag kan hoppa och studsa. Jag tror det är många som känner igen det där ute faktiskt. Och jag vet ju själv, jag kan relatera till det. Man tränar väldigt mycket att träning är en del av ens identitet. Och kan man inte träna så är det många som blir knäckta tror jag. Ja, absolut. Och det var viktigt för mig att ta reda på vem är jag utan allt det här. Och nu tror jag att jag vet det. Men sen är ju ingenting statiskt. Man förändras ju hela tiden. Nya möten liksom påverkar på olika sätt. Då. Men... sen var det comebacken då. Jag hade en vän som heter Kenta Hammarström som äger Prana Jiu-Jitsu. En duktig kampsports- eller brasiliansk jiu-jitsu-klubb. Och de brottas ju mest på marken så att jag kunde vara med och träna. Så var det där det började. Och han var väldigt progressiv och väldigt tidigt på sådana här nya fads. Så där. Och då var ju CrossFit lite nytt och mystiskt och märkligt. Jag minns faktiskt det här, för det var ungefär när jag höll på med kampsport och Kenta var ner och rullade på Pankers Gym. Så då jag hörde talas om det, men jag förstod aldrig riktigt vad det var förrän det blev stort. Så det är ganska kul ändå att du var med på den vågen. Ja, försökte haka på i alla fall. Jag hade tydligen plågat honom när jag var tränare för en annan kampsportsform. Och så skulle han ge igen nu då. Så där. Och jag har fått känna en hel del. Så där. Men han introducerade mig för CrossFit 2005. Och CrossFit introducerade mig till träning som inte jag hade inte tränat på det här sättet helt enkelt. Dels var det rena styrkelyft, styrketräning, inte bodybuilding. Och det var gymnastiska övningar, ringar, klättra rep, sådana bodyweight-grejer som jag inte hade gjort på det sättet i alla fall. Och det här gjorde att jag började rekrytera tillbaka benet som jag hade förlorat och jag fortfarande lite nervproblem och stickande sådär, men det kommer jag nog få leva med. Så. Men sen så var det fler kamrater som ville haka på. De såg att jag hade resultat sådär. Så det var ett kompisgäng som tränade dag ut och dag in. Startade CrossFit Solid. Och nu är det ju liksom en tävlingsform och sådär. Och i början så tävlade jag mest för att föregå med ett gott exempel. Det var ju en folklig
idrott. Alla är med. Det är 200 000 som är med på det här första kvalet. Och då är inte alla atleter sådär, utan det är farmor med liksom. Och det gick bra. Kvala till mitt första games 2012. Sen har det kvalat igen i år då och blev trea då. Blir det etta nästa år eller? Ja, såklart. Alltså, står man på startlinjen så vill man ju det. Men som master 47 blir 48 så blir det så här. Jag har saker som är viktigare. Så, där. Så att det är om hälsan tillåter mig så kommer jag vara där laddad som tusen. För det är ju ett intressant, eller det är en ganska stor debatt när det gäller CrossFit och skador. Oavsett nu vad man säger om det. Du har ju en åsikt om det här och du har ju även ett litet projekt inför framtiden som du hoppas ska försöka råda bot på det här lite grann. Vill du berätta lite om det? Ja, alltså CrossFit handlar om mycket den här högre intensiteten. Och det vet vi alla, liksom, när man gör saker snabbt så är det lätt att slarva. Sen är det också övningar som är farliga om man inte har riktigt koll. Liksom. Slänga vikter över huvudet sådär, och ha dålig form och ingen stabilitet. Så att vi försöker hitta vi har ett samarbete med Stack då, där vi förstår att folk måste ha en bra stabilitet, man måste ha en strukturell balans liksom. Sitter inte det så kan man liksom inte belasta kroppen med någonting nämnvärt. Och det här ser jag ju, jag har ju hundratals elever som kommer då vecka ut och vecka in, och jag har ju ett ansvar som gymägare liksom, att jag har ju lovat dem att de ska komma i bättre form. Vi har haft ganska bra track record, men vi tror att vi kan bli ännu bättre. Det räcker inte bara med att ha en angelägenhet utan också höja kunskapen och kompetensen. Så det är det vi håller på med nu. Ta fram en utbildning där vi kan hjälpa andra boxar att råda bot mot folk som gillar att gå på hårt utan att de har fog för det. Ja, men det är spännande. Det ser vi fram emot att se mer av i framtiden. Du ska få dela med dig med lite tips för den som är ny inom träning och vill dra igång och skapa sig en ny, stark och hållbar kropp. Ja, jag ska börja med styrketräning. Sådär. Mobilitet såklart, så att man ser att man har samma rörlighet på höger och vänster axel. Sådana här basic saker. Men bålen är det som oftast är bortglömt. Sådär. Folk har stora starka biceps sådär, men så kan de inte liksom hålla koll på någonting och då kommer skadorna. Jag är ett bevis på det. Träningsglädje då? Du har ju tränat mycket dans. Det är ju ganska rolig träning. Ja, det är rolig träning. Det är lite mer dynamiskt skulle jag säga och lite mer spontant än vad CrossFit är. CrossFit är ändå ganska specifikt. Du vet vad du ska göra. Så det går att förbereda sig för en övning och vara förberedd för det på ett annat sätt. Än dansen. Dansen måste man vara bättre grundtränad för att då kommer skadorna alldeles säkert. Och där ingår ju även lyft. Ibland får jag lyfta damer till höger och vänster eller kasta andra killar liksom så här. Och har man inte koll på grejerna då blir det jobbigt. Det var kloka ord, Kalle. Jättetack för att du ville komma. Och lycka till i framtiden.